Hjalmar i kalendern tittar in igen. Jag måste tacka er alla som tittar på min adventskalender. För ni är förskräckligt många. Jag är så nöjd med tittarsiffrorna, som man säger. Så ja, tack för alla plus och även alla synpunkter. Alla tycker inte om allt. Så är det bara. Nu träffar jag en gubbe häromdagen och sa, du Hjalmar, till nästa år så skulle du göra en ny sån här adventskalender bara för pensionärer med 24 minnesluckor. De behöver den ju inte fylla med något. Dagens gästartist här i luckan är ingen mer, ingen mindre än Bing Crosby. Förlåt ni inte, men här sitter han, Bing Crosby. Och han är ju känd för White Christmas. Och vi kommer att sjunga den som en duett. Welcome to the calendar, Mr. Crosby. Thank you very much. Ni hör. Would you like to, Mr. Crosby? Hello? Yeah. Would you like to sing a little duet with Hjalmar Berglund från Vibeby? No, I don't think so. Han skojar. Han skojar bara. Nu, vi kör den här. Bing. Vakna nu. Nu kör vi den här jullåten. Alla vill höra den. Nu. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Ja, det kan räcka.